Alltså jag är så blek. Nej, nej! Någon som vill köra intro? Nej. Hej allihopa, hoppas allt är super duper duper bra med er. För det är med mig i alla fall, eller vi kan säga oss. För jag har nu mer lyckats ragga upp två kompisar, både Frida och Linnea. Och eftersom ni har önskat att jag ska göra massa challenges och tags, men jag vill inte göra det själv. Så nu har jag då raggat upp dessa två kompisar och vi funderar på ifall vi ska köra en liten serie av det här. Så ni ska få se flera challenges med oss. Så kommentera jättegärna challenges, olika tags ni vill se oss göra. Och hjälp oss även komma på ett namn som vi ska kalla oss för. För vi funderar lite på ifall vi skulle ha första bokstaven i vår namn. Alltså F-C-L. Eller... ja, alltså vi var jättedåliga på sånt där. LFC. Det lät ju faktiskt ganska bra. FLC. Fast det låter som JLC. Ja. Copycat. Oh, ja, copycat. Kan vi inte kalla det? Copycat! Okej, i alla fall. Som första sak vi ska köra så är det Baby Food Challenge. Och vi tänker att vi smakar det här, och vissa saker brukar man ju köra varmt, men vi tänker att vi ska köra det här kallt, för det blir lite svårare då. Men den som gissar närmast rätt svar, ja i alla fall, den som gissar rätt, alltså närmast rätt svar, får en poäng. Jag tycker vi kör igång. Jag med. Ska jag skaka den först? Ja, gör det. Alltså lyssna. Det låter så. Okej. Kan du visa för dem? Alltså... nej, det går inte att se. Det, kanske. Jag vet inte. Ah, ja. Nej, det luktar spya typ. Det luktar seriöst spya. Men jag tänker vi... nu kan man se då spyrys? Här då. Då blir det ju spyrys. Take girls, jag bjuder. Måste man ta en stor sked? Kan man ta typ... oh, gud vad mycket du tog. Men oj då. Tog jag för mycket nu? Din chicken. Chicken? Ja, oh, du är chicken. Chicken ja, så. Okej, okay, Sara. Jag har två ärtor. Nej, jag har tre. Åh, herregud. Smaka in älver. Måste man sticka av skeden så att... ja, och ärtorna. Åh, oh, nej. Det här var roligt att kolla på, va? Jag får fortsätta sticka av skeden först. Men det blir så vana att sticka av skeden. Alltså, okej. Okay. Det smakar vatten och in älver. Ja, det klumpiga inälver. Jag hoppas inte du har smakat på inälver. Nej, då. jag tror att jag gör det. Men vad skulle du säga att det är för någonting då? Jag tycker vegetariskt. Nej. Nähä. Jag tycker pasta. Pasta, men det var ju potatisklumpar. Är du säker? Du? Jag har ingen aning. Vad nej, tror du? Jag tycker att det är någon, vad heter det? Stew. Stew? Ja, men vad heter det? Jävlar, nu tar vi ett stew. Biff, stroganoff. Stroganoff. Som barn alltså. Men alltså nytt mumsigt recept. Du, det kan matar inte man barn med det här. Alltså, nej, men vi låter det stå kvar här så ser man hur många vi har kommit till. Från cirka 8 månader. Stackars barn. Nytt mumsigt recept. Party. Nej, men... vad är det där vita? Alltså kolla. Oh, det låter ju... det var lät det som. Vad tycker du det lät som? Nej, jag tycker inte. Nej, jag vill inte heller säga. Inte djupt. Okej. Vad luktar? Det luktar ju, eller jag känner. Morot, morot luktar det. Det luktar morot. Mycket västerländskt. Men vad är det vita? Jag vill veta vad det vita. In ärver. Grodyngel ser det ut som. Det är ris och pasta. Ris och pasta. Okej. Skål. Skål. Nej! Den här är inte bra. Självbocka. Jag får köttfärssås spagettivarning. Ja, jag tänkte också det. Köttfärssås. Men det här kan inte vara köttfärssås. Jo, jag tror att det är köttfärssås spagetti. Jag tror faktiskt att det är det. Jag tror att det är köttfärssås spagetti. Jag åt köttfärssås. Jag tror att de här klumparna ska vara spagetti. Får jag öppna? Har du kommit på? Vad tror du? Ja, alltså det är väl köttfärssås då. Spagetti. Pastagratäng. Pastagratäng med skinka och ost. Vart är osten? Ja, det undrar jag också. Vart är skinkan? Oh, jag tror jag fick en. Alltså där fick jag in, du har ju ett rätt. Ja. Och noll på den där då. Alltså den där båda, vi båda sa ju, alla tre sa ju faktiskt pasta. Ja, men det är inte pasta med kött. Det är från 6 månader. 6 månader. Ja, det var vad det är från. Naturligt god mat. Alltså det var inte naturligt. Ska vi köra nästa? Inte god. Kikuka. Men vad heter det? Pasta gratin. Nej, mina byxor. Det är in helvete. Alltså kolla. Alltså det här är ju
Det där ser ju ut som katt. Det här är kött. Det här och det luktar kött. Katt. Det luktar... väljer pussy. Alltså vad säger du? Nej. Varför det där är ris. Här är det ris. Det är ris. Det här är ris. Men what's up? Det är myrägg. Det ser ut som myrägg. Alltså fattar du? Det luktar lök. Lök. Oj nej, för lök i barnmat. Men alltså alltså det här är ju, det här ser ju precis ut. Ja, det har du, det har du. Nej, det här är mjärg. Mjärg, vad heter det? Mjärg. Det var heter det. Så det är som hundar brukar ha i tuggben. Mjärg. Det känns som mjärg konsistens. Men du har rätt nog med korvstrågan, för det är som det, ja, det här är korvstrågan. Nej, nej. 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 Jag mixade. Spottar du på mitt golv? Kom den på min bok, jobbbok nu? Är det pluggboken? Samhällsboken, jag hoppas inte min samhällslärare ser det här. Oh gud, det där var där. Och jag spottar på boken. Alltså jag tror att det var korsdagen, för jag tror att det var skulle vara. Det där var äckligast, det där var kattmat. Alltså, det där var äckligast hittills och alla var äckliga. Alltså skulle det där vara korsdagen efter då, alltså om jag skaffar barn, De får inte korsdagen av. Jag gissar på kattmat alltså. Alltså alla är jag tror att det är korsdagen av, för det är ris och grejer. Nej, vad är det för något? Chili con carne! Va? Nej! Nej, det där måste chili vara kattmat. Det där måste vara, har det här gått ut eller? Alltså jag spottar på mitt bord. Jag spottade på ditt golv. Det är också 6 månader. Varför är det så kladdig för? Jag spiller på mina byxor och allt. Jag torkar av mina byxor. Okej, det måste man. Åh nej. Men den här. Den där såg ju nästan god ut. Om man kollar under. Jag bara. Jag tyckte det där såg ut som spilja. Okej, nu. Alltså den här. Det där låter inte ens. Jag är geggig. Jag kan inte öppna saker längre. Och jag är bara svag. Okej. Det ser ju nästan gott ut. Åh, det här luktar, det här är efterrätt. Oh my god, det luktar banan. Det här är banan och päron. 100%. Mango. Nej, mango. Men jag bara det här. Ser ni? Ser det är banan och mango tror jag. Jag tror banan och päron. Oh my god. Men det var jättegott. Banan, mango, ananas. Banan i alla fall, men mango. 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 Vad gör mango? Nej, jag håller fast med päron. Men jag, banan är i alla fall i. Nu kör jag. Men det här är efterrätt, det vet vi allihopa. Men varför tog vi inte den där sitt? Djungeldessert, vad är det? Ah! Vad står det? Va? Är det inte ens banan? Jo, det är banan. En banan där. Ananas! Men åh! Men den här var riktigt god. Perkele. Den här var god. Jag ska inte fuska, jag sa ju dock mango på slutet, men jag nämnde fem ananas. 5 toasters. Aha, jag håller med. Det heter mums. Från 8 månader. Naturligt gott. Det här var naturligt gott. Nu är sista burken hörni. Vido kajul kudioka. Släpp finskan. Vad lade min sked här? Nej. Det där är spagetti. Det här måste vara spagetti och kött. Vi har gissat spagetti och kött. För alltså det är... Alltså det här ser ut jätteäckligt. Mitt Sverige är mycket bra. Mycket Sverige här. Mycket Sverige. Det här luktar ju, sjukhuslasagne typ. Sjukhus. Ja, det gör det faktiskt. Men alltså hallå. Det här ser ut som myrägg. Eller förstorade myrägg. Det här är pasta. Myrägg. Det här är spagetti och kött förstås. Ja. Nej, den var inte god. Åh, nej. Den här var inte god. Nej. Nej. Alltså jag håller mig till den där jävla desserten. Den var ju skit. Och du bara tar den. Okej, men vi säger att det är spagetti och köttfärssås. Ja. Vi har satt spagetti. Spagetti. Ska vi se vad det är för någonting? Nej, kom igen då. Kom igen då. Men kan den? Spagetti och köttfärssås. Yes. Okej. Ja. Om vi ska se vilken som var bäst. Nej, äcklig, god. Mm. Och du bara tog det där ordet där. Jag måste få bort språket. Okej, men alltså, det äckligaste var helt klart. Alltså, men hallå, vem var det som vann ens? Du fick ju rätt på en, men sen resten har ju ingen av oss fått rätt på. Ja, vi fick rätt på den, och fick vi typ rätt på den. Alltså alla säger bara någon som fick räknas. Men jag tycker vi allihopa vann. Ja. Alla är vinnare här. Efter att det här, Teamwork. Okej, jag hoppas att ni tycker om den här videon. I så fall får ni tumma upp den. Kommentera videos ni vill se oss göra. Kanske mera våldsamma videos kanske vi ska köra. Den var väldigt lugn tycker jag. Vi kanske, yoga challenge kanske vi ska köra. Det skulle vara skitkul när vi du gör väl det är jag med. Jag är den mest. Okej. Ja, kommentera namn ni vill se
eller se oss. Ni kommenterar namn på vad vi ska kalla oss framöver. Gilla videon. Och vill ni tillhöra glädjesvida familjen, prenumerera på min kanal så är ni direkt med i den. Gilla videon och glöm nu inte, var er själva, älska er själva, så ses vi snart igen. Puss, love you. Hejdå.